I dagens odlingstips, nu är det hög tid att förså sin kål om man vill göra det. Varför då och hur gör man? Jo, därför och så här gör jag. Ni som följer odlingstv vet att jag helst förodlar så lite som möjligt. Dels för att det tar stor plats inomhus eller i växthus. Och det tar också mycket tid som jag kan lägga på annat, till exempelvis att odla ännu mer ätbart eller blommor. Men kål kan vara en sån här smart växt att faktiskt förodla. För, av två anledningar. Det ena är att de är väldigt delikata för andra djur att äta upp när de är små. När man förodlar dem så blir de alltså mycket mindre sköra för det helt enkelt. Det är nummer ett. Och det andra är att jag jättegärna använder små kålplantor och sticker ner på platser där jag har skördat något annat. Och där det är svårt kanske att direkt så för att det inte blir tillräckligt med ljus. Därför att det växer andra saker runt omkring om man samodlar. Men om du har en liten kålplanta att stoppa ner som du vet kommer växa sig stor och leverera jättemycket mat under hela hösten. Så kan du sticka ner en förodlad planta där på den platsen du nyss har skördat. Men hur förodlar jag då? Jo, jag tar och fyller en kruka eller en sån här godisbox eller vad jag har till hands med jord. Ungefär 2/3, eller ja, en godisbox med ungefär hälften med jord. En kruka med 2/3 med jord och sen så förvattnar jag så att jorden blir genomfuktig. Sen så tar jag och sår ganska många kålfrön i en och samma bytta. Och det gör jag därför att jag tycker att kålfrön är väldigt, väldigt, väldigt enkla att sära på. De är väldigt robusta. Det gör ingenting att man lite grann får slita isär dem med sammanväxta rötter. Och så det funkar bra att odla dem tätt när man vill göra på det här sättet att man liksom bredsår, eller vad man kallar det för. Så. Sen så, nu har jag satt ner, har jag alltså lagt i alla de här kålfrön. Det här var en grönkål som heter kadett. Men jag gör likadant med alla olika sorters kål. Där har vi dem med kanske 20-tal frön. Sen så efter det så lägger jag på ungefär 1 cm jord över. För det är det sådjupet som de ska ner på ungefär. Och sen trycker jag till lite lätt bara sådär. Så! Sen antingen så lägger jag på ett lock om jag har en sån här back. Så lägger jag på sånt här lock. Inga hål i, lägger jag lite på sidan så det blir luftcirkulation. Om jag har gjort hål i så kan jag trycka på locket helt och hållet. Då blir det som en såkuvös. Eller i det här fallet så kan jag också använda mig av, som jag har gjort med till exempel de här luktärtorna, att sätta ner dem i en plastpåse. Och i början då så har man plastpåsen så här uppåt, med liksom öppet uppåt. Ställ dem på en varm plats, värmegolv till exempelvis, eller i ett växthus. Och väldigt snabbt kommer sen de här små kålfröna att gro. Och sen ser de ut så här efter kanske ett par veckor eller så. Redo att planteras ut eller skolas om till större krukor. Kul att du tittar, och du klickar jättegärna i gilla, då blir jag så himla glad. Så ses vi imorgon igen. Hejdå!